god kväll. Socialdemokraterna är nära en uppgörelse med LO om en ekonomisk buffert om Sverige går över till euron. På onsdag väntas LO säga ja till förslaget, men redan idag godkändes det av Socialdemokraternas verkställande utskott. Kanske har det en väldig betydelse för rörelsen som sådan och mindre betydelse för den politik som ska föras, därför att det ger väldigt mycket sig självt. Förslaget innebär bland annat en större budgetreserv med pengar som uteslutande reserveras för arbetslöshetsbekämpning.